look like you found trouble. Checking right now. Trouble. That is something, huh?
Nej, det är jag. Jag håller på att kolla kartong. Don't mind me. Ölen har redan öppnat. Jag håller bara på att kolla. Jag köpte det här trådlösa PlayStation-headsetet igår. Så jag funderar på vad fan, vilken knapp som betyder vad. Jag är klar. Ja, jag är klar nu. Men är det så bra mikrofon på den här, alltså ni kan höra allting här. Ja, det är jag som prasslar. Hej. Jaha.
Ja.
Public event. Men var det vart någonstans? Ja, det blir inte svart på min skärm.
I got your back. Good work.
Jag har ganska bra koll på näst sista och sista delen i alla fall. Det är där jag hoppar in. Om det är mina grannar som snackar. Det är så sjukt bra att man kan höra byggnaden bredvid. Där borta finns den. Det är inte så att du bestämmer dig för att nu, idag svarar jag bara på Grimlock. Efterrätt. Men vad fan, är det ett vanligt problem du har? Alltså bli utslängd från månen? Segt. Dubbla chokladvar.
Jag har bara dubbla choklad och choklad. Och så. Oh. This could be bad. Public event, Emil. Borta vid start. Sad. Ska vi se här.
Jävla gött handel, inferno pervers. Hallå. Köper alla ni skivor eller?
De är på den första ringen du åker till. Okej, så här är en ring, där borta är en annan, och där i mitten. Okej. Ja. Yes. Oh, for sun, okay. Guardian down. Okej, det är två här. Vart är det någon som är själv? Är det bortre ringen? Guardian down. Ja, jag är i mitten. Men får vi lämna ringen? Men de får inte komma in. Vilken sida? Ja, där. Jag ser honom. Ja. Okej.
Okay. Ja, han kommer upp här. Bakom er. Emil. En bakom er, Emil, från min sida. Kommer uppåt oss, på min sida. Ja, tomt.
Guardian down. Yeah. Jag kör vänster.
Yes. Det är någon bakom. Vad jävlar, en minotaur. Ja, är det nu eller? Guardian down. Fan, jag slut på primary ammo. Johan, täcker du? Jag måste hämta ammo. Ja.
grönt. Ja. Ska vi stå på samma ställe eller samlas någonstans eller? Så du vet att här spanar den. Sniper dem. Ja. Ah, helvete. Marked by an oracle. Yeah. Yeah. Jag tar dem. Mina tar på vänster sida. Han är där. Det här är en ton. Där är den. Han. Rockel. I'm dead. Men kan oraklerna vara borta vid deras span också, deras spangrotta? Guardian down. Minotaur vänster.
Ja. Framför mig till vänster. Ja, där. Ja. Inne på vänster. Fan, vad de spanar snabbt och sniper så. Ja. Ja. Nere. Ah, helvete. Ja, jag funderar på om jag ska hoppa upp här. Jag får bara en plats. Ja, men jag ser inte vart den är. Okej, men då står jag här. Då står jag i trappan och så tittar jag höger. Ja. Så. Det var nog den vi missade hela tiden innan.
snappa snipers. Ja. Ja. Da nere. Ah, snipers tar mig. Guardian down. Yeah. Helvete. Jag är nere. Jag har 6 sekunder från revive. En minotaur bredvid mig sen. Ja, ja, tack. Yeah.
Guardian down. Är det dags? Kom, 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 jag tar det. Och sen så kommer den sånt här. Så kommer den i mitten bak, va? Ska vi bara dö? Ja. Guardian down. Ja, jag körde trippel upp. Guardian down. Oh. Yeah. Okay. Okay. Så kolla vart jag står nu. Kan jag stå här då? Och sen när det är dags att gömma sig så springer jag ditåt. Ditåt. Ja.
Okej. Så, känns så. Yeah. Ja, han skjuter. Ja. Så är det.
Guardian down. Oj. Guardian down.
Det kan man testa. Perfekt timer han till inte. Kom igen.
Får man tillbaka ammo här inne i raiden också? Ja, det är när man inte kan se honom som man hoppar upp här. Sen man kan ta dem och rocka launcher på facet nu. Nej, jag väntar tills vi ställer den nere. Ja, jag fick lägg.
Fan, jag fick shards. Oh, yeah. Okay. Men nej, det är inte rätt alltså. Man kan inte klara sig om de ser den.
Guardian down. Ja, det är en bakom mig.